på ett företag arbetar man 35 timmar per vecka på en heltidstjänst. Hur många procent arbetar Lotta då? Vi pratar om A, Lotta som arbetar 28. Så är det 28 av 35, det är hela. För att räkna andelen, det är hela tiden delen dividerar med hela. Så 28 är ju delen, 35 är ju hela. Så om vi förkortar det med 7 så har vi 4 femtedelar. Och det är 0, ni kan göra på det här sättet att ni kan förlänga den till 100. Till 100 genom att multiplicera 20. Då blir det 100 och den här blir 80. Så har vi 80%. Ett annat sätt att göra är ju 4 femtedelar. Det är 0,8. Om ni vet att det är 0,8, det är okej. Multiplicerar med 100%, då är det 80%. B, vi gör likadant där. Kelly jobbade mer än 28, så har vi en 35 till och med. 42 genom 35. Om vi tar 7 igen då, så får vi 6 genom 5. Eller det är ju 1,2. Då är det 120%. Jag ska multiplicera med 100 så att ni ser det. 100%. Så är det 120%. 1, 2. Men det går också så här. 6 femtedelar. Förlänga det med 20. Med 20 så har du 120 av 100. Så länge 100 är nämnaren så har ni den redan som. Hur många procent är det?